Har du elever som har ett annat modersmål än svenska? Elever som är helt nyanlända? Eller elever som kommit en bit längre i svenska? Vi har flera intressanta material som kan hjälpa dig och dina elever på såväl nybörjarnivå som fortsättningsnivå. Upptäck orden är ett efterfrågat läromedel och passar utmärkt för nyanlända i årskurs 5-9. Materialet består av en illustrerad ordbok och en övningsbok. Dessutom finns materialet online för dig som hellre vill arbeta digitalt med gruppen. Upptäck orden tar upp teman från elevernas vardag. Varje tema inleds med detaljerade illustrationer. Därefter presenteras substantiv, verb och fraser var för sig för att göra det tydligt för eleverna. I övningsboken får eleverna träna på ord och fraser, både till form och innehåll. Onlineböckerna ger eleverna möjlighet att arbeta med den tryckta boken direkt i datorn och innehåller funktioner som uppläsning av text, inzoomning, skriva och rita. Klassiska sagor är ett annat uppskattat arbetsmaterial som passar både nyanlända och fortsättare i årskurs 5-9. Den tydliga arbetsgången och de fina illustrationerna utvecklar både fantasin, ordförrådet, läsförståelsen och det egna skrivandet. Bland de 10 välkända sagorna som ingår i materialet hittar du Rödluvan, Snövit, Askungen och Kejsarens nya kläder. Varje saga finns i 2 versioner med anpassade frågor och övningar. En kortare, A, och en längre, B. Det finns också övningar för modersmålsundervisningen, C, och slutligen frågor till hela sagan, D. Nu finns även en efterfrågad lärardel med tips och förslag på hur man kan arbeta med sagotema i klassen. Behöver du ett kopieringsunderlag med enkla hör- och aktivitetsövningar till dina lektioner? Då är Lyssna nu ett material för dig. Materialet passar nybörjarundervisningen i svenska som andra språk i årskurs 5-9. Med Lyssna nu får eleverna både träna sin hörförståelse och aktivt använda sig av språket genom kreativa övningar. Övningarna innehåller presentation, färger, vardagsord, datum, klockan, dialoger och mycket mer. Boken har en tydlig progression från siffror till eget skrivande och en lärardel i början av boken. Allt finns inspelat på de 2 medföljande CD-skivorna. Zigzag är vårt nya basläromedel i svenska och svenska som andra språk för årskurs 4-6. Zigzag består av läsrummet och skrivrummet och är utarbetat utifrån kursplanerna i svenska och svenska som andra språk i Lgr 11. Läsrummet fokuserar på läsupplevelse och läsförståelse av skönlitteratur och sakprosa. Skrivrummet fokuserar på skrivande för olika syften och ändamål för att berätta, förklara, argumentera, instruera, återberätta och beskriva. Lärarhandledningarna hjälper dig att bedriva en språkutvecklande undervisning i såväl svenska som andra språk. Elevböckerna är de samma för alla elever och de stöttar och utmanar eleverna i deras läs- och skrivutveckling. Vill du komplettera med roliga och utvecklande språkövningar för fortsättare i svenska som andra språk, årskurs 4-6? Då kan vår nya serie Ordkarameller vara något för dig. Ordkarameller består av 3 häften. Skafferoben, sammansatta ord. Fixerian, bilda ord. Samt ordgymmet, om uttryck och begrepp. I skafferoben dyker många roliga och spännande sammansatta ord upp. I fixerian får eleverna bilda nya ord med prefix och suffix, som gör att grundorden till exempel ändrar betydelse eller byter ordklass. I ordgymmet möter eleverna bland annat synonymer. Har du äldre elever, elever med svenska som andra språk i årskurs 7-9 och som uppnått en funktionell nivå i svenskan?
Då är Svenska Direkt något för dig. Ett nytt och modernt basläromedel. Med två versioner av studieboken kan alla elever i klassrummet arbeta med samma material. I studieboken Svenska som andra språk läggs mer fokus på att skapa förförståelse, till exempel genom samtal kring nyckelord. Varje avsnitt avslutas också med övningar som ger eleverna möjlighet att repetera nyckelorden. I lärarhandledning till Svenska Direkt finns dessutom en flik avsedd för lärare i svenska som andra språk. Här finns mer information om vad du specifikt kan tänka på när du arbetar med elever som inte har svenska som modersmål och hur du kan anpassa undervisningen. Svenska Direkt finns även i digital version som onlineböcker. Gå gärna in på vår hemsida och läs mer om läromedlen. Där hittar du ännu fler titlar och även blädderprov från böckerna. Vill du ha våra nyhetsbrev med erbjudanden och information om nya läromedel? Gå in och registrera din mailadress på vår hemsida.